Då ska vi ägna oss lite grann åt efterdyningen efter bussolyckan i Härjedalen där ju 3 barn dog. Många skadade, varav flera allvarligt. Och många frågor är fortfarande obesvarade. Man vet inte vad som orsakade olyckan. Statens haverikommission har undersökt olycksplatsen och polisutredningen har inletts. God morgon, Elisabeth Massifritz. Ja, det handlar ju om flera olika saker här som man naturligtvis måste titta på. Dels chauffören förstås som framförde fordonet, bussen i sig och också vägsträckan. Mm. Vad är det som utreds nu? Ja, nu är det ju så att det är ett rutinärende att inleda en förundersökning från polisens sida. Och det är ju för att man ska kunna vidta alla utredningsåtgärder, det vill säga tekniskt sett titta på bussen, titta på vägen, förhöra personer som var passagerare och eventuella vittnen. Det här betyder inte helt säkert att någon kommer åtalas. För att någon ska kunna åtalas så måste ju personen ha varit vårdslös eller varit begått en försummelse som är allvarlig. Men det man tänker på närmast det är ju de här brottsrubriceringarna som finns idag. Det är ju vårdslöshet i trafik och det är förstås gentemot föraren av bussen. Sen är det vållande till annans död och vållande till kroppsskada. Mm. Så idag vill inte jag säga mer än att utredningarna som pågår får visa vad som har hänt och vad det var som ledde till den här hemska, tragiska bussolyckan. För något måste det ju ha berott på. Ja, något måste det ha berott på. Det är väl inte alla bilolyckor som kommer utredas lika noggrant som den här. Men även om man kommer fram till att det var en serie väldigt olyckliga omständigheter, väldigt mycket otur, då kan det landa där och det är ingen som ändå kommer att hållas. Det kan vara så att det juridiska ansvaret utreds nu. Finns det ett vållande vårdslöshet då kan det komma att bli ett åtal. Men det kan också vara så att det brast på vägen. Det var bristfälliga. Det talas ju om det. Att vägen var inte i det skick det borde ha varit. Nej, och en väldigt olycksdrabbad sträcka ju. Kan det också bli så att om det inte har funnits tillräckliga varningssignaler skyltat och så för det så kan faktiskt kommunen Kommun eller stat. Och här är det ju fråga om Trafikverket som är en statlig myndighet. Och är man passagerare och har lidit personskada eller annan skada då kan man faktiskt föra skadeståndstalan och skadeståndsanspråk mot Trafikverket. Mm. Men det kan också vara så att det fanns brister i bussen och då är det de personer som äger bussen och är ansvariga för bussen som ska stå till svars. Mm. Vad är dina erfarenheter? Alltså hur mycket betyder det för de som är hårt drabbade av det här nu som har mist sina barn att det verkligen får att ansvaret faller någonstans? Ja, det är klart att det är ju viktigt att utreda vad den här olyckan berodde på. Sen har den ju fått tragiska konsekvenser som måste på något vis återställas. Framförallt när vi talar kroppsskador så måste ju de få, som är drabbade få någon form av ersättning. Men ingenting kan ju någonsin ersätta det lidande som man drabbas av som anhörig. Men en annan sak, jag tänker på nu vet vi absolut inte hur det gick till och vilka som var fastspända eller inte. Men jag kommer tänka på när jag senast åkte buss med massa barn på en skidresa. Och liksom det var inte många som hade bälte på sig. Vad gäller kring det där lagen? Vad säger ni? Det var en väldigt bra fråga. Är det så att bussen har bälten så ska de förstås användas. Och de flesta moderna bussar har ju det idag. Och det finns en lag på att man ska använda bälte. Och är du under 15 år, då är det ju faktiskt förare eller personer som är ledare som också reser med barnen som är ansvariga för att barn använder bälte. Och där går ju gränsen vid 15 år. Men det som det brister ofta på, det är ju det du tog upp nu, det är ju säkerheten och att man pratar om det. Jag skulle vilja att säkerheten höjs och att man visar en film och att man har instrument hos föraren som kan se att den och den och den passageraren har inte på sig bälte. Det är väl i och för sig sådana diskussioner som just kommer upp i spåren av detta. Tusen tack för att du kom till oss.